så. Och sen bara rakt in. Eller så kommer komma hit till baren, beställa en drink. Och här kommer ni att sitta. Okej, okay, och jag kommer antagligen vara någonstans där bakom. Jättenervös. Skådespelare till scen. Skådespelare till scen. Och sen så kommer jag ut här och ni är så här, wow! Och det är eventuellt då jag glömmer bort alla replikerna. Eller inte!